Hej och välkomna till Pride 2020 denna helga då. Det här är den svenska översättningen för alla er som kan svenska. Och vi kommer i år, något försenat visserligen, men ändå köra igång med Pride äntligen. Och detta året är det verkligen viktigt att engagera och nå ut till människor. Så därför har vi olika plattformar som ni alla är välkomna till att boka och till att ha er egen webbscenarium, eller om ni vill vara på med debatter eller hålla en egen debatt, är det också välkommet att genom hemsidan kunna registrera sig. Detta år har vi också livestreams på Facebook, och det kommer också kunna gå i repriser efterhand. Vi har också konstutställningar, vernissage och såklart konserter och artister som kommer uppträda under hela två veckor nu framöver. Så snälla, kolla in hemsidan, registrera er på det ni vill göra på de eventen som ni är intresserade av, och så är ni välkomna att vara med i HBTQ-världen, att engagera och informera så mycket som möjligt. Denna år är också temat hälsa. Så informera, engagera, sprid kunskap och kärlek, och hoppas vi ses där ute snart. Ha det gott. So spread knowledge and love. Have a nice day.